Vad får vi om vi tar en Polestar 2 kombinerar med en Polestar 3? Polestar 4 naturligtvis. En bil med betydligt mjukare form här fram och de nya lamporna där de har liksom splittat Thors hammare från Volvo-arvet. Polestar-loggan kommer naturligtvis att lysas upp vid start. Det är en intressant bil. Den har kommit lite som en joker in i segmentet. 4,85 meter lång. Den kostar också mellan Polestar 2 och 3. Den kostar från 700 000. Även om vi har ett gäng tillägg vi måste hålla koll på. Och den är ju också... Höjden är ju däremellan. Det som är spännande då är ju att den är en, till skillnad mot Polestar 2, en ren elbilsplattform. Vi har ju mycket utrymme mellan hjulhusen här på ett sätt som vi inte har i Polestar 2. Specifikationsmässigt så kommer den i fyrhjulsdriven och bakhjulsdriven. Vi har laddning på 200 kW här. Vi kan få AC-laddning på 11 eller 22 kW. Elefanten i rummet är ju den här faktum att vi saknar en bakruta. Utan det är kameror där istället som sen går in i backspegeln. Bagageutrymmet är 526 liter. Men det börjar ju slita rejält här. Det här är ju inte en bil vi ska lasta i allt för mycket. Det är ju en bil vi ska åka i. Det är då inklusive det som är under här. Men ja, den är fastlimmad för stunden. Vi har en spännande LED-list här som tänds upp här strax. Angående den här avsaknaden av ruta bak, om vi bara ser det estetiskt, juryn är fortfarande i sammanträde och har inte nått någon dom i den frågan riktigt ännu. Batteriet är 100 kWh på rubbet, 400 kW motoreffekt på den fyrhjulsdrivna och 200 kW på den bakhjulsdrivna. Det betyder ett vridmoment på 686 Nm på den fyrhjulsdrivna, 343 Nm på den bakhjulsdrivna. Det ger en 0-100 va, på 3,8 sekunder för fyrhjulsdrift och 7,1 sekunder nästan för att putta igång den om vi ska ut motorvägen på den bakhjulsdrivna. Nej då, det ska nog gå bra ändå. En stor grej med Polestar 2 är att baksätet är så himla litet. Nu har jag ställt in förarstolen för mig och ska sätta mig här bak. Ja. Det är som en mindre konserthall här ju, upplevelse. Det är ju, det här taket går ju bak då långt och det är inga som helst problem för mina 1,86 här. Det är som att sitta i en limousin. Här har vi lite genomgående här, det blir mer populärt. Och sen så har vi lite information här. Tailored knit, made for zero waste, 100% R PET. Här har de lyckats jättebra. Och jag har jättemycket plats här framme. Det är 3 meter mellan hjulhusen så det ska inte vara några problem. Mycket intressant att tillägga. Det här är ju, de här gula här är ju performance-tillägget för massor som pengar, 50 000. Vi har lite, det är mycket LED i bilen men om vi ska skina igenom här så är det ytterligare då ett tillägg i pluspaketet. Vi har skärmen bak med 3-zonsklimat, ytterligare pluspaketet. 60 000 kronor kostar det. I pluspaketet så får vi heads-up display, adaptiva LED-lampor, upplyst interiör då istället för träpanel, elektronisk bagagelucka med fotsensor, sidospeglar med automatisk avbländning, elektroniskt justerbara baksäten för de som sitter på yttersidorna, ratt- och sätesvärme, luftrenare, ännu fler inställningar för de elmanövrerade framsätena. Vi kan välja mellan 6 färger på lacken där det är 5 nyanser av svenskt februariväder plus en guld. Det absolut viktigaste för den här bilen, tillägget, är ju naturligtvis då pilotpaketet så att vi får pilot assist, alltså styrassistensen då. Den börjar på 700 000 visserligen, men vi måste då ha pilot assist för 20 000. Och jag skulle säga pluspaketet då, då är vi uppe i 780 000 kronor för en bakhjulsdrivna. Dragkrok kan vi få på den här också, tillägg. Då är det 2000 kilo dragvikt på fyrhjulsdrivna och 1500 på den bakhjulsdrivna. Som vanligt när det kommer till Polestar så är det ju här framme det händer och vi har ju en cockpitkänsla kvar ifrån Polestar 2. Men samtidigt har vi enormt mycket plats. Det är så bra mina herrar. Ja, jättebra. Ja, de jag pratar med här bak. Jag ser ju inte de backspegeln här utan jag ser ju bak och det kommer att ta ett tag att vänja sig vid. Bra tag. Men det kommer nog gå ändå. Jag kan göra den som en spegel.
Om vi kollar på banan där bak eller någonting. Metallfinish. Dubbla hållare här. Härlig rapp för ljudet. Skärmen är ju horisontal. Äntligen Polestar. Tack för det. Det borde införa i alla framtida bilar. Och vi har en skärm framför mig här. Förardisplay. Som det där tanken om att ta bort den framför mig. Det får alla lägga av med. Pilot assist. För att dra igång. Det är på rattar istället för spakar. Det är ju det här med att ha någon touch-historia. Dock. Men vi ska inte döma ut det helt och hållet här förrän vi faktiskt har testat bilen på riktigt. Det är ju Android Automotive med apparna som vi känner igen. Även om vissa saknar från Polestar 2. De behöver liksom certifiera alla appar för varje bilmodell. Trots att det är Google här. Det är ju stor härlig stjärna. Alltså YouTube på den här. Den kan vi sitta och njuta. Vi har navigatorn. Vi kan trycka upp så här. Vi har lite olika... Hur mycket vi vill. Hur stort vi vill ha de olika. Vi har att vi kan få lite olika ljusteman. Enkelt system här med de olika inställningarna. Här har vi fjärringen. Nimble, firm, standard. Performance range. Alltså det är ju om vi har vilken kraft vi vill ha i bilen här. Åh, vad jag gillar detta. Det är så snyggt, det är så mycket rätt. 32 ampere. Trefas är lika med 22 kilowatt. Allt som allt är en väldigt trevlig upplevelse. Det här är ju bara en första genomgång av Polestar 4. Allting handlar om hur den här känns att köra. Och de här ganska långa bilarna med lång hjulbas emellan. De tenderar till att kunna bli ganska komfortabla. Som standard. Och bilen är adaptiv när det kommer till om vi vill ha lite hårdare, lite mjukare och sådär. Även om det inte är luftfjädring i sig då. Men ändå. Allting handlar om hur bekväm den här bilen är att köra. Den har utrymmet äntligen från Polestar 2. Det känns någonstans som att det här är bilen som kanske hade kunnat ersätta Polestar 2 egentligen faktiskt. Det är lite samma segment även om den här är större då och något dyrare. Men den har potential, jag gillar den. Och med det tackar jag för mig. Det finns också en intervju med produktchefen för Polestar 4 där vi går igenom bilen och hans syn på den. Positiva syn naturligtvis. Kolla på den, jag länkar den i beskrivningen. Stå och prenumerera, ge en tumme upp så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej!